Ja, Fredrik. Nu ska vi kolla med våran en John här meka med snökanonen. Johnny, hur går det? Det är fint. Funkar nu? Ja då, nu ska funka. Ja, härligt. Som du ser, Fredrik, så är en duktig kille här. Så kan det här med kanonerna. Det är kanon, gubben. Och brant det här då. Ser vi hur fint det sprutar. Till helgen kanske vi tränar här om det flyter på bra. Allt ser bra ut. Vi återkommer.